Nej, det bra. Vi får nog dra oss in i Tore. Går det nog sen. Det tror jag också. Första regndropparna. Ja, just det. Vi trodde det var snö på det, men det var bara regn. Den är livsfarlig med den där, så ska han visa vad det blir sen. Vi ska titta på det sen. Han måste gå och äta en glas. Och sen är de avgifter. Då är det här på fel. Men det är så behövligt att ha två glas. Det är något inget glas rena. Det är det säkert. Ja, välkomna. Du vill se här till dem. Ni hittar dem någonstans i korridoren. Nu fattas bara frukostkoparna. Det är mormor och morfars frukosthörna. Men lyser den eller så? Ja, det kommer rött ljus. Röd. Här får du gå med varje. Det gör inget. Vi får rulla.